strålningsskador på de här utrustningarna, ja. Och men de har väl där på labbet, eller hur, några mätare av strålningen? Ja, det tror jag absolut. Ja, och men då är det kanske... Jag har skrivit att det är därför vi byter ut den. Ja, men finns det någon möjlighet att jag kan ha kontakt med, dem, med det där labbet? För nämligen ifall vi har utsatts för höga strålningsdoser, vore det bra att ha uppföljning på det här. Ja, nej, inte direkt egentligen. Vi får aldrig reda på vad felet är på routrarna som vi skickar dit heller. Det är säkert så att det går väldigt högt upp på Telia. Men det är som sagt, det här är kanske en på 1 miljon jag har talat om så länge jag har jobbat här. Om det här problemet. Ja, ja, men det är ju därför att människor har inte de där mätarna, eller hur? För de är dyra också. De kostar ju ett par tusen nappar. De här, ja. Ja, sen så är det ju så att de flesta idag vill alltså ha så mycket enheter som möjligt påkopplat på wifi idag. Det är nästan det vi felsöker mest, det är alltså det trådlösa nätet. Ja, precis. Ja. Och, men varför jag vill följa upp det här är ju för att det kan hända att det pågår stora folkhälsoproblem som kan inte uppdagas på grund av att människor har inte den där mätinstrumentet. Och, då borde ju folk i så fall sluta använda trådlöst nätverk och även sluta använda mobiltelefoner. Nej, nej. Det behöver inte vara så drastiskt. Men man måste ha koll på läget och stänga av dem när de börjar, och byta dem när de börjar bli drasiga. Det är det, va? Ja, jajamän. Precis. Och, som, ja, sen så är det ju fortfarande att kunderna är oftast väldigt ointresserade av det. Nej, precis. I stort fall i alla fall. Det var som jag sa, det är ungefär 1 på 1 miljon. Ja, ja, precis. Som hänger inom det här problemet. Och det är därför kan det hända att det här har ju designats som ett massmordsvapen helt enkelt. För människor... Det tror jag absolut inte att det skulle vara ett massmordsvapen med routern, det tror jag absolut inte. Oh ja, ifall det skulle koka, du vet, och folk inte upptäcker. Och då kokar man, du vet... Särskilt fertiliteten kan komma i skada. Och... Såklart, alla möjliga sjukdomar kan man få av det också. Men ja, så, men hur når jag det där labbet? Det går tyvärr inte. De har alltså absolut ingen kundkontakt. Inte ens vi har kontakt med dem. Jaha, men hur ska jag följa upp? Det skulle i så fall vara Telias vd. Men han har ju som sagt inte ens våra chefer kontakt med. Telias vd. Nej, men det måste ju vara, finnas någon annan som är säkerhetsansvarig. Det vågar jag inte svara på. Det gör det säkert. Mm. Men fortfarande så tror jag inte att routern är ett massmordsvapen. Nej, men i det här fallet så är det ju inte viktigt vad du tror. För du är inte specialist i området. Men, nej, absolut inte. Och det är därför... Men det är därför... Jag jobbar ju med wifi dagligen. Så att jo, jag vet ju vad jag får in för kunder. Även vad mina kollegor får in. Ja, absolut. Men det är väldigt det finns såna där, du vet, svårupptäckta saker. Så man bara tror, oj, man fick ett hjärtattack. Man kopplar inte det till själva roten och så vidare. Och så, det uppstår helt enkelt hälsoproblem. Man kopplar inte till wifi dem och till strålningsfaktorn. Ja. Men skulle du kunna försöka ta en liten runda med frågor om vem är säkerhetsansvarig? Jag behöver ett namn. Det kan jag nog göra, men tyvärr kommer jag inte uppge namn. Även om jag får reda på så får vi inte uppge namn. Med tanke på GDPR i så fall. I så fall måste vi skicka vidare på ett annat sätt, skulle jag kunna tänka mig. Ja, och hur ska vi göra det då? Det vet jag inte. Det är som sagt aldrig varit med om det här och inte någon av mina kollegor heller som jag har pratat med under den här tiden vi har pratat med. Men du kan ju faktiskt själv googla in på internet. Det finns professionell information om det här. Ah, ja, men jag har googlat. Mm. Det finns väldigt professionell information om hälsovårdlighet av elektromagnetisk strålning. Och... Och det är vida känt att 4G
och 3G är faktiskt system från militären. Det är militära vapensystem som har anpassats till teknisk kommunikation. Mm-hmm. Och de måste ju vara välfungerande för att de ska inte börja ge hälsovård i strålning. Det är så det är. Ja. Och det måste finnas någon som ska tillgodose detta i ett företag. Mm. Sen så är ju Telia fortfarande ett väldigt stort företag. Ja, så det måste ju finnas någon säkerhetsansvarig för produkterna. Ja, jajamän. Dock så tror jag ju absolut inte att den här personen har kontakt med kunder. Men det går väl säkert att kolla upp om det är jätteviktigt för dig. Det är ju jätteviktigt, för det här är ju en produkt som finns i varje hem nu. Ja, router finns i alla hem. Så gott som. Ja, sen så är det inte så att alla kunde ha Telias routrar. Ja. Men om man kollar på nätet, så den vatten eller vad det var nu du uppgav, så är den ganska normal om man kollar på nätet i alla fall. Ja. Så det verkar vara ett snitt på vad som är normalt. Ja. Men hur ska vi göra? Hur ska jag få kontakt med någon säkerhetsansvarig för produkterna? Det vet jag inte än så länge. Det enda jag kan göra det är att skicka ett återkopplings-sms på det. Så får jag kolla vidare. Ja, ja. Och du skickar sms till mig om detta? Sorry. Nej, jag ska skicka ett återkopplings-sms till dig. Så att du kan nå oss igen utan att behöva ringa in. Jag förstod inte. Vad betyder återkopplings-sms? Det innebär alltså att du följer instruktionerna i ett sms och så kan du alltså nå oss utan att behöva ringa in och sitta i telefonkö. Jaha, okej. Okay. Men har du mobiltelefon? Ja, det har jag. Det har du, okej. Okay. Vad är det för mobilnummer? Jag har gett det till dig redan. 0703. Ja. 999. Mm. 069. Yes. Och ditt namn var, ursäkta, Alexandra, som var det. Okej, men så det här är ju väldigt osäkert. Det finns inte ens någon säkerhetsansvarig hos er. Det har jag absolut inte sagt att det inte finns. Men sen så är det fortfarande att Telia företag är väldigt stort. Och när du ringer in till supporten så är vi väldigt små i det företaget. Mm. Vi är ju bara en del av den här stora kakan. Nej, precis. Så det blir väldigt, vad ska man säga, korporativt och tekniskt med förnamn och inget personligt ansvar någonstans. Och det är väldigt, väldigt säkerhet. Det handlar nog inte om det, utan det handlar ju om att det här är ett så pass ovanligt problem. Och när min kollega säger att det du uppgav är rätt så normalt. Nej, det är inte det. Man har. Även om jag googlar fram det så får jag också fram samma sak som min kollega får. Ja, det är normalt? Ja. Oj gud, det är gud. Det är det verkligen inte. Det finns i högsta toppen på rött alltså. Ja. Så du ser, det här är allvarligt. Det är allvarligt att ni ska ju ha väldigt professionella och säkra svar. Så att folket inte kokas upp här. Så behöver förbättra det här. Jag tycker att det överreageras lite. Det kommer vara för sent att tänka på det när nästa generation inte får några barn. Förstår du? Det spelar ingen roll vad jag säger. Eller det är viktigt att vi värnar säkerheten. Jo, absolut, absolut. Sen så är det folk som tänker mer på det, men i dagens samhälle så är det väldigt högt med wifi, telefoner. Ja. Om man säger så folk är inte så intresserade av det. Sen finns det ju de som är det i det här fallet du. Och då så tar vi till oss den informationen och ser vad vi kan göra. Nej, precis. Och det måste vi ju se till att det blir säkert och bra. Ja, och vi får ju samarbeta så det blir det. Ja, okej, Alexandra, så jag väntar på din återkopplings-sms och så jag får någon säkerhet. Jag ska bara lägga en rejäl notering här. Någon säkerhetsansvarig så jag får kontakt med dem. Och ni har någon e-post för mig också, eller hur? Ja, det ska vi ha. Vilken har du? Den får jag tyvärr inte läsa upp.
För jag har med GDPR att göra. Så då behöver jag läsa upp mig själv. Jag har väl rätt många. Men i det här fallet skulle det passa att du tar info. Då ska vi se. Ja. Info, snabel A. Ja. ECRR. Ja. Och det är International Foundation for Research on Radioactivity Risk. Ja. Mm. Ja. .org. Ja. Kan du bara upprepa så jag känner... Nej, alltså jag får inte upprepa. Inte ens det jag sa? Nej. Aha. Så jag ska upprepa då. Info, snabel A, I som Ivar, F som Fredrik, 3 gånger R som Rickard, .org. Ja, det ja. Okej, okay, men då kör vi. Vi får se vad det går att göra med er. Annars, annars får vi ju gå igenom rättegångar, för det här är ju jättefarligt annars. Ja, jajamän, det är nog ingen fara. Ja, men tack så jättemycket och ha en härlig kväll. Hej, hej. Ja, men detsamma. Hej, hej.